Då ska vi lämna över till Eva Waldheim som ska prata om SLE och smärta. Så varsågod Eva. Tack så mycket. Och jag vill också tacka för att jag får komma hit idag, för att jag har blivit inbjuden att komma hit idag och tala om SLE och smärta. Nu ska vi se här hur jag... Jag heter alltså Eva Waldheim och jag arbetar som sjuksköterska på reumatologkliniken på Karolinska Huddinge. Parallellt med mitt arbete där har jag också gått en forskarutbildning som har resulterat i en licentiatavhandling med titeln Self-reported pain in SLE. Självrapporterad smärta vid SLE. Eftersom jag är sjuksköterska så är mitt huvudområde omvårdnad. Och omvårdnaden tar sin grund i patientens egen upplevelse av sin hälsa, sjukdom och sina symptom. Och det är det jag har velat spegla i den här avhandlingen. Ursäkta, kan du prata närmare mikrofonen? Ja, visst. Hörs det bättre så? Ja, vad bra. Jag ska först ge en väldigt kort och översiktlig beskrivning av SLE-sjukdomen och sedan berätta lite mer om smärta och de resultaten som har kommit fram i den studien som ligger till grund för den här avhandlingen. SLE räknas till en av de autoimmuna sjukdomarna och sjukdomen kan drabba i princip alla organ i kroppen. Ofta så går sjukdomen, som man brukar säga, i skov, vilket innebär att perioder av låg sjukdomsaktivitet avlöses av perioder med högre sjukdomsaktivitet. Och ofta kommer de här skoven ganska oförutsägbart. SLE räknas idag som en kronisk sjukdom eftersom det just nu inte finns någon botande behandling för SLE. Men det finns goda möjligheter att hålla sjukdomsaktiviteten nere och därmed minska symptomen för patienten. De flesta patienter som drabbas av SLE är kvinnor. Och könsfördelningen där brukar variera, men vanlig uppgift är att det går ungefär 9 kvinnor på 10 sjuka. Förutom de organspecifika symptomen från det organ som har drabbats av SLE finns det tidigare studier som visar att smärta är ett vanligt förekommande symptom hos patienter med SLE. Och då framförallt i rörelseapparaten i form av leder och muskler. Men även i form av huvudvärk och buksmärtor. Andra vanliga symptom är trötthet och då brukar man tala om en speciell slags trötthet som man benämner fatig. Och det är en trötthet som inte riktigt står i proportion till den ansträngning som människan har gjort och inte heller låter sig påverkas eller lindras utav sömn och vila. Och troligtvis är det här det vanligaste och kanske mest handikappande symptom som en patient med SLE upplever. Men det finns också andra studier som visar att det är vanligt med oro och nedstämdhet hos patienter med SLE och att den patientgruppen också har en nedsatt eller försämrad hälsorelaterad livskvalitet. Men som tidigare har nämnts här idag, jag kommer inte ihåg vilken talare det var, så är de här studierna utförda och resultaten är presenterade på grupper utav människor. Så det säger inte hela sanningen hur en enskild individ mår och upplever sin sjukdom. Som ni hör så finns det redan en hel del studier om hur patienter med SLE upplever sin sjukdom och vilka symptom som kan förekomma. Och då kan man ju fråga sig varför vi har gjort ytterligare en studie för att ta reda på det. Och då har jag och mina handledare resonerat på det här sättet, att vi ville undersöka om smärta fortfarande är ett vanligt förekommande symptom vid SLE.
med bakgrund av de medicinska och farmakologiska framstegen som har gjort de senaste åren eller det senaste decenniet. Det har ju inte kommit så många nya läkemedel som är riktade egentligen direkt mot SLE-sjukdomen, utan vad jag menar är det medicinska totala omhändertagandet som har förbättrats och den farmakologiska behandlingen av följder som har kommit utav SLE-sjukdomen. Tidigare studier också utförda på andra befolkningsgrupper med kanske annan tillgång till sjukvård beroende på hur sjukvården är strukturerad och vilka sjukförsäkringssystem som finns i det landet där studien är gjord. Och det vet man att det påverkar också studieresultaten. Det finns också tyvärr studier som visar att patienter med SLE kan uppleva att vården inte uppmärksammar smärta i tillräckligt stor utsträckning. Så syftet med den här studien som vi har genomfört, det var att undersöka i vilken utsträckning med patienter med SLE upplever sjukdomsrelaterad smärta. Vi vill undersöka hur patienten upplever smärtintensiteten och vilken karaktär patienten beskriver smärtan som. Och också i förhållande till smärta mäta sjukdomsaktivitet och sjukdomsduration, det vill säga hur lång tid patienten har varit sjuk. Dessutom vill vi jämföra smärta, hälsorelaterad livskvalitet, trötthet och känsla av oro och nedstämdhet mellan patienter och kontrollpersoner. Studiedeltagarna bestod av 84 patienter med SLE och 91 kontrollpersoner. Och kontrollpersonerna var slumpvis utvalda från befolkningen och ålders- och könsmatchade till patienterna eller mot patienterna. Och samtliga deltagare fick fylla i självskattningsformulär eller frågeformulär som berörde de dimensioner som vi ville undersöka. När vi sedan började titta på den data som vi samlade in från deltagarna och tittade på smärtintensiteten så såg vi att vi kunde ganska naturligt dela in patienterna i två grupper. En grupp där patienterna upplevde lägre grad av smärta, alltså ingen smärta eller mild grad av smärta. Och en annan grupp som upplevde högre grad av smärta, måttlig till svår smärta. Och de här grupperna skilde sig ganska distinkt ifrån varandra. Det glädjande med resultaten det är att de flesta patienterna, närmare bestämt 76%, tillhörde gruppen med lägre grad av smärta. Och det visade sig, där vi tittade på smärta, trötthet, oro, nedstämdhet och hälsorelaterad livskvalitet, att de skiljer sig inte direkt ifrån människor i allmänhet. Alltså de skiljer sig inte statistiskt från våra kontrollpersoner. Däremot finns det en mindre grupp, 24% av patienterna som deltog i studien, som ingick i gruppen med högre grad av smärta. Och de skilde sig statistiskt sett från både patienter med lägre grad av smärta och kontrollpersonerna när det gällde smärta, trötthet, oro, nedstämdhet och hälsorelaterad livskvalitet. Den här gruppen bestod av patienter som skattade sin smärta måttligt till svår, men huvuddelen av patienterna upplevde svår smärta. När vi tittade närmare på den här gruppen så såg vi att gruppen som helhet hade en kortare tid av sjukdom, alltså en kortare sjukdomsduration. De hade också en högre sjukdomsaktivitet mätt med sjukdomsaktivitetsindex. Men trots att de hade en högre aktivitet så var sjukdomsaktiviteten ändå på en mild till måttlig nivå. Den här gruppen bedömde också sin egen sjukdomsaktivitet högre än vårdgivaren gjorde. Det gjorde i och för sig gruppen med lägre grad av smärta också, men skillnaden i den här gruppen var större. När vi tittade på var patienterna hade ont någonstans så
såg vi att våra resultat stämde ganska väl in med vad tidigare studier rapporterade. Det var vanligast att ha smärta i lederna. Och det gällde för båda grupperna. Patienterna med hög grad av smärta, den mörkblå stapeln, och med lägre grad av smärta, den ljusblå stapeln. Men vi såg också att det var bara en mindre andel av patienterna som hade ont i lederna som hade konstaterat ledinflammation, så kallade artriter. Näst vanligast var huvudvärk följt av muskelvärk, och minst vanligt var buksmärta. Vi såg också att gruppen med högre grad av smärta hade ont på flera ställen samtidigt, medan kanske gruppen som hade lägre grad av smärta hade en eller två smärtlokalisationer. Och gruppen med högre grad av smärta beskrev också sin smärta med fler ord och på ett mer varierat sätt. Vi hoppas att de här resultaten ska bidra till att förbättra omvårdnaden för patienter med SLE och smärta, genom att vi i vården speciellt bör uppmärksamma patienter som har varit sjuka en kortare tid eller nyinsjukna avseende smärta. Eftersom smärta verkar vara som en slags markör för en tung symptombörda och som rimligtvis innebär högre ett behov av mer omfattande åtgärder från vården. Och för att vården ska kunna möta det behovet behöver vi veta, få mer kunskaper om patienterna med hög grad av smärta och SLE. Resultaten kan också bidra till att öka medvetenheten om att vårdgivare och patienter kan skatta sin sjukdomsaktivitet olika. Och det är ganska naturligt. Patienten skattar sin sjukdomsaktivitet utifrån subjektiva symptom, erfarenheter och upplevelser, medan vårdgivaren utifrån undersökningsresultat och laboratorieprover. Men vi tror att det är väldigt viktigt att just patientens upplevelse inte förminskas utan snarare bekräftas, för att inte patienten ska få en upplevelse av att inte bli trodd eller att inte bli lyssnad på, som kan bli då ytterligare en börda på en redan tung symptombörda. Som det ofta är med studier så finns det fler frågor efter att studien är genomförd än när man började studien, och så har det varit även för oss. Och därför står vi just nu i startgrupperna och följer upp den här patientgruppen och kontrollgruppen. Vi kommer att undersöka samma parametrar eller områden som vi har undersökt i den här studien. Men dessutom vill vi också titta på förekomst av långvarig och generaliserad smärta. Därför att det finns också studier som visar att förekomsten av långvarig och generaliserad smärta är större hos patienter med SLE än befolkningen i övrigt. Och det är viktigt alltså att skilja mellan de här två tillstånden, eftersom de kräver olika typer av behandling. Vi vill också genom intervjuer undersöka hur patienterna själva hanterar smärtan och hur patienterna själva anser att de behöver hjälp från vården för att lättare kunna hantera smärtan och lindra den.